sätta dem på plats. Han är rätt jävla sugen på det, men han visste inte om han skulle hinna bara. Ja, ja. För det blir lite action i A också. Ja, det är det. Borde ju värva han till SZ. Ja, han vill gärna köra sitt eget lilla race där. Faktiskt. Ludvigsson är hemma. Finns ju inga andra att tävla mot henne som alla går med. Nej, precis. Vängarna är fan anmäld. Ja. Rima Jon någonting. Jag vet inte. Alltså om ni testar Vy 9 i follan. Jag ser 1, 2, 3, 4 som inte är Z. 5. Ja. Ja, precis. 166 i B. Det var jäkla mycket svensk follan. Oj. Ja, det är det. Jag ska bara, jag går över till... Hur långt Jocke, tar du det lugnt idag eller? Ja, det gör jag. Nu börjar det. Fy fan. Vad är klockan? Hur långt är det kvar? Ja, det är 3 minuter. Det är 3 minuter kvar, Jocke. Ja, 1:20. 1:20. Vänta. Jag kommer. Det är lugnt. Oj, vad var det? Det var inte bra. Ja, det är första gången jag kör idag. Det är flera kvällarna, men man kan tro att det är KM nästan. Ja, lycka till. Jag kommer att gå undan i starten. Första 2 minuterna är tuffa. Rimar du? Ja. Vad sa du? Rimar du? Fan, vad kan. Ja, lycka till Sofia! Ni fick en lugn på fan alltså. Han är Karl här också. Karl, det lugnar ner. Lycka till allihopa. Lycka till. Vila. Lycka till. Vila, ja. Längst bak i klungan. Där är jag. Inga burritos. Det är 7 watt per kilo. Det räcker med 7. Vi tar det lugnt nu. Ja, kör på nu. Ja, vila med 10 sekunder. Ska jag vila? Och alltså dra på 10. Tapp för kilo direkt. Det är någon som streamar igenom eko. Ja. Vila. Vänta, kom tröjan. Sim. Så klart. Nej, jag kan fan inte spela in, det laggar för mycket. Nej, Sofia tog den. Snyggt. Frick i tröjan. Hon tog kuren. Eller? Det är häftigt.
långt jävla led och massa stäpen. Det är helt magiskt. Nu var det brytt. Om du har tid. Inga jäkla burritos nu. Jag drar min här så jag har med skiten. Ja. Långt bak. Kolla här, nu är Malena här uppe igen. Ja. Ja, vi tror. Jaha. Vi får komma hit. Jag luckar efter plats 90 ungefär. Fan. Om då. Konrad Lopez. Hej Jocke. Ja. Jag försöker lura fram mig, vet du? Här, nu. Kom igen, Werbelöv. Tryck till kurvan. Stilet, stilet. Jag kommer att dra en burrito innan han kommer. Var ligger du? 40. Åh fan. Nu kommer det burritos. Robin, gå med dig då. Det är bra Robin. Jag drar min burrito om 3 sekunder. 3, 2, 1, nu. Massa burrito. Samlad klunga på 90 gubbar och gummor. Mm.
Ta det lugnt nu Marlene, bara så inte blir konad. Kom och leva oss här. Oh ja, mycket fina PR på varvet. Alla tal, alla möjliga. Tunt vid 64. Vi börjar på att stryka av det. Det sprack där vid 70 om någonsin. Kan slänga bryt och saxa. Här är Tobbe, där är Tobbe. Nu du. Jag kommer kasta min bryt och slänga den. Ja, du gör det va? Ja. Ja, varsågod. Ja, det är bara för jobbet att göra nu. Tråkigt att jag överlevde sen igen. Ja. Ja, och så ner på ett vattnet. Ja, fisk. Är ni trötta ännu? Vem törs göra utbrytning? Hä? Vem törs göra utbrytning? Nej, det är Tobbe som gör det. Aldrig! Det är bara att dra ner dragkedjan med vita bröstet och köra. Vi har Lundberg, Rundqvist, Holmqvist runt plats 75. Efter där är det tomt. Släppte Rundqvist en burrito på sig själv längst bak. Det är tufft. Tryck på Rundqvist, är du snart i kapten. Lundberg väntar in dig, han är snäll. Det är bra. Det är Karl. Det är den där här framme. Det är det Karl. Karl satte nytt PM. Oj. Har ni fest eller? Ja. Det är skitsyn, tänker jag. Ja. Jonas ringer. Var det 5,2? Nej.
för vad för själv för en stund. Välkommen till Norrlands Radio. Kan du ringa in oavsett vad du känner? Också ditt hjärta för oss. Ja, precis. La familia. Ja. Här är vi alla. En och samma. Alla en och samma. Vad är Tobbe? Jag har en burrito till honom nu. Ja, han är hungrig. Det är bara att köra. Ja. Nej då. Han är här. Han är matmöjer här. Vila, vila, vila nu. Inga S-sättare fram och drar. Hörberg. Lägg av. Vad du är framme Tobbe hela tiden och jävlas. Lägg av med det. Ja, du ska inte få en lugn stund. Nej, jag märker det. Tobbe, han är inte sviken, han är inte. Jag tycker att han har blivit lite kaxig på det senaste. Ja. Det är bra. Det är bra Tobbe. Jag har umgått för mycket med Daniel. Ja, jag är så. Malena är fortfarande. Perfekt. Jag har vi mer. Jansson. Jolstad är med. Ligger och smyger där. Blomqvist. Det är så många som bara ligger och myser med. Ja, Blomqvist. Ska du köra intervaller idag? Då är det dags för utbrytning nu då. Ja, precis. De har redan kört. Ja, jag åker det. Nu är det nedladdning här. Det skulle vara det. Nedvarmning 4,5. Nu jävlar Tobbe. Nu ska du få jobba. Vad är det? Häng. Vad är det? Där är det. Nu jävlar. Jag fick en burrito. Ja, nu kolla här nu Tobbe. Kolla nu. Kolla nu. Hej då. Hej då Tobbe. Nej, det gör väl ingen bäst att gå. Nej, det är ett halvt you
Vem var det som hade utmanat Carl ikväll? Det är Tim. Ja. Tim. Nej, jag släpper först då. Plats 61. Ja. Jag lägger mig och vilar med Carl här då i 280. Ja, gör så. Det är bra, det är bara sista varven nu. Vila, vila, vila. Nej, det är ingen vila nu. Det är bara att köra. Nej, ja. Vänta bara. Kommer komma som en smäll i bakhuvudet mot Tobbe här snart. Sån handflatare. Ja, rumkick i nacken va? Ja, precis. Jag vet vad Carl har i sikte. Han smyger fram nu. Ska han sticka i backen eller? Ja, han sticker till mig innan tror jag. Inte för att hetsa, men Kalle Sim börjar på att smyga fram också. Ja. Jag smyger bakåt till honom, Mattias, om det är okej. Vad sa du? Jag smyger bak lite, jag Mattias, om det är okej. Det är bra. Jag ligger på 133, så jag heter också Mattias. Kom du ner. Är det Carl som har stuckit nu eller? Carl och Kalle. Carl och Kalle. Ta coachen. Kom igen nu Kalle. Nej fan! Nej, bra Tobbe! Ja! Ja, bra jobbat! Åh,